När vi använder oss av jQuery så har vi ju nämnt att det handlar om att get saker och ting och act på saker och ting. Get saker och ting, det handlar om selektorer. I jQuery så använder vi selektorer för att välja ut saker och ting. Och jag tänkte vi skulle ta och titta lite mer på det där. Nästan allting i jQuery handlar om att man väljer ut saker och ting. Det som är extremt praktiskt är att det man väl har valt ut kommer vi på ett väldigt smidigt sätt att kunna göra nya saker på. Vi får någonting som man i jQuery-världen kallar för chainability, att man chainar ihop saker och ting. Vi tar ett litet exempel på det där. I rutan här framför oss så har vi då använt $parentes för att då välja ut någonting. Vi väljer ut allting som heter div på rutan. Det som händer här är att vi använder chainability för att skapa oss en kedja av saker här. Vi väljer ut alla divar på sidan och sedan så kommer kedjan att hoppa igång. .show, den visar upp diven. Därefter add class main. Vi lägger till en klass som heter main på alla divrutor och slutligen så säger vi att HTML-delen, alltså texten som finns i den här divrutan, ska vara hello jQuery. Chainability kallar vi det där. Vi kan skriva allt det där på en rad också, det vill säga $div.show.addclass.html. Vi kan skriva det på en rad om vi vill. Det blir lite mer läsbart om vi delar upp de här punkterna på nya rader. Chainability som sagt handlar om att se till att du kan välja ut någonting med selektorn och sen göra, act alltså, flera saker på den här prylen. .show.addclass.html i den ordningen, mer eller mindre ska det sägas också, gör vi saker och ting. Vi showar elementet och när vi har showat elementet så lägger vi till en klass och när vi har lagt till en klass sätter vi texten till hello jQuery. Tre väldigt viktiga koncept i jQuery är de här tre. $parentes-funktionen, det är den som vi gör allt som jQuery heter inom, så att säga. Chainability, att kunna göra, välja ut någonting och sen göra flera saker på det här objektet. Och tredje grejen, get act, det vill säga att hämta någonting, att selekta någonting och sen göra någonting med den här saken som vi har valt ut. Det här med att välja ut saker, det är inte helt oviktigt. Vad vi än ska göra i jQuery så måste vi berätta vad vi ska göra det med, så att säga. Vi behöver välja vad vi ska göra någonting med. Första steget var ju att getta elementet och vi gettar elementet genom att använda en selektor. I det här fallet så använder jag en selektor, $parentes och inom fnuttarna skriver jag stjärna, det vill säga allt. Så den där selektorn kallar vi för alt-selektorn. Den väljer allting som vi har framför oss. Den där selektorn använder man extremt sällan, kan det nämnas också. Det är väldigt ovanligt att man vill välja ut allt på en sida. Lite mer vanligare selektorer. Vi kan ju naturligtvis använda vad som helst för att välja ut ett element så länge elementet har en klass eller ett id eller någonting. I det här fallet så har jag tre stycken olika selektorer som jag har med. Vi kan börja med att välja ut vissa taggar. I det här fallet så väljer jag ut alla taggar som är av typen div. I nästa fall så använder jag idet som jag har gett på någon pryl. I det här fallet så har jag gett en idet user eller usr. Och i det här fallet så har vi exempelvis en spanruta som jag har gett ett id på usr. Och jag kan då med hjälp av selektorn välja ut just den där spanrutan. I sista fallet har jag gjort en UL-lista och den här UL-listan har jag gett klassen menu och då kan jag då använda .menu för att välja ut den här klassen. Som ni ser så använder vi precis samma sätt som när vi väljer ut en CSS med. I CSS-filen skulle jag ha skrivit div
hashtag user eller punkt menu för att ge saker och ting, för att ge till exempel en bakgrundsfärg på de här elementerna. Exakt samma sätt skriver jag i jQuery för att välja ut ett element. Men det finns många mer och många mer spännande selektorer än dessa. Om jag vill använda de här ihop, om jag vill ha en div-ruta som har en, ja, den är av typen tagg, div-tagg, och den har en klass som är .main, då kan jag skriva div.main för att välja ut naturligtvis div-rutan som har klassen main på sig. Jag kan använda naturligtvis även id i det där om jag har en table. Så en viss tabell har ett id som är data. Så kan jag skriva table hashtag data för att välja ut precis den där. Det finns fler. Jag kan kombinera selektorer också med hjälp av ett kommatecken. Jag kan välja ut flera olika saker med hjälp av kommatecknet. I det här första exemplet så väljer jag ett element som har ett id-nummer som är content, och jag väljer dessutom till klassen som är .menu. Så den första selektorn kommer att välja alla prylar som har antingen id:t content eller en klass som är menu. Den selektorn som jag har där väljer ut alla som matchar det där villkoret. Jag kan matcha många, många fler saker än sådär. I det under exemplet så väljer jag ut alla H1-taggar, alla H2-taggar, alla H3-taggar och en div-ruta som har klassen content. Det här är olika varianter på selektorer som man kan använda sig av i jQuery. Dags för demo igen. Jag ska nu göra en liten knapp, och den här knappen tänker jag den ska byta bakgrundsfärg på alla rubriker på sidan. Så vi gör en sida med massvis med olika rubriker, och sen så använder jag den här multipla selektorn för att välja ut alla rubriker och sätta en annan bakgrundsfärg på de där. Det blir spännande. Igång med kodeditorn igen. I det här exemplet så har vi en sida med lite rubriker. Rubrik 1, rubrik 2, rubrik 3, och under rubrikerna så har vi lite text. Jag vill kunna klicka på knappen och byta bakgrundsfärg under rubrikerna så att säga. Så det vi vill göra i det här fallet är att sätta lite CSS på de här rubrikerna. Jag har pimpat till knappen lite grann också så att vi lättare kan se den. Så där. Allting gör vi inom document.ready. På det sättet så kan vi ta reda på om sidan är klar eller inte. När sidan då är klar så vill jag då hitta den här knappen. Och knappen väljer vi ut med hjälp av en selektor. Vi kallar den för knapprubrikfärg i det här fallet. Så jag sparar den som knapprubrikfärg här. Och det vi vill göra är att detektera ett klick. När vi får detta klick vill jag köra en function. Och vad ska då den här funktionen göra? Jo, vi börjar med att välja ut rubrikerna. Och vid det här laget så börjar vi kunna hur man gör. Vi väljer ut rubriker genom att säga H1. Och nu är det flera rubriker vi ska välja. Så vi säger H1, H3, 2, H3. Nu har vi då valt ut rubrikerna. Vad vill vi då göra? Vi vill ju ändra CSS för de här grejerna. Och det vi vill sätta är background color för de här sakerna. Och det vi vill sätta är bakgrundsfärgen paste. Som om jag hade förberett det här. Vi sparar och hoppar till webbläsaren. En reload på sidan, och nu ska vi se vad som händer. Observera nu att det är rubrikerna H1, H2 och H3 som jag har satt någonting på. Vi trycker på byt rubrikfärgen och vi får det där. Det där var kanske lite mer än vad vi faktiskt hade tänkt. Jag ville ju att rubrikerna här nere i texten skulle få en annan färg. Inte att rubrikerna uppe i headern skulle få en annan färg.
Det där känns som en lösbart problem, som ett lösbart problem. Det vi vill ändra är ju kanske inte alla H1, H2 och H3 som vi faktiskt valde ut. Om vi tittar på HTML-koden så har vi ju en header-del som innehåller H1 och H2. Sen har vi en section där all text ligger i. Jag vill välja ut alla rubriker som ligger innanför dessa sections, så istället för att välja alla H1-er så väljer jag H1-erna som finns inom en section. Jag säger alltså section H1, section H2 och section H3. Vi sparar det där, laddar om sidan och testar nu. Så hade jag tänkt mig, om jag klickar på knappen så sätter jag den här nya rubrikfärgen på allting som finns i det här fallet innan section. Det vill jag visa.